Hej allesammans och mycket varmt välkomna till Folkbildningsrådets seminarium Är folkhögskolan en dörröppnare till arbetsmarknaden? Jag heter Birgitta Lanier, jag är vice ordförande i Folkbildningsrådet och jag ska göra en kort inledning här innan jag lämnar över ordet. Folkhögskolan har inte passerat bäst före datum, om det nu var någon som skulle tro det. Tvärtom, vi har ett fortsatt högt söktryck. Vi har dubbelt så många som vill gå på folkhögskolan vad vi kan ta emot. Nya folkhögskolor tillkommer kontinuerligt, ofta i storstädernas förortsområden. Och i år har vi 7 stycken nya som ansöker om att få bli godkända folkhögskolor. Det som är baksidan av det för oss, det är att allt fler folkhögskolor måste dela på en kaka som är ganska oföränderlig. Vi skulle alltså behöva ha mer resurser för att kunna göra mer och kunna ta emot fler. Vi hoppas att bidragsgivarna, staten till exempel, ska få upp ögonen för de fantastiska insatser som folkhögskolan gör och se den stora utvecklingspotential som finns på väldigt många områden inom folkhögskolan. Vi i rådet, vi gör vårt bästa i våra rapporter till regeringen, budgetunderlag och uppföljningar för att synliggöra detta. Sedan något år tillbaka så har folkhögskolan också fått i uppdrag att genomföra vad man kallar för studiemotiverande folkhögskolekurser för arbetslösa ungdomar. Och det har visat sig att den insatsen ger väldigt goda resultat för de som deltar och det är det vi ska prata mer om här idag. Problemet som vi ser med det här goda resultatet i folkhögskolan det är att vi har svårt att bereda plats inom folkhögskolan för alla de som blir motiverade och vill gå vidare till allmän kurs för att skaffa sig gymnasiekompetens. Det är nämligen så att eftersom vi redan har kö till de som vill komma in på folkhögskolan så skulle de i så fall tränga undan de som redan står i kön. Så att vi hoppas och vi har nu sökt om att få mer resurser för att kunna lösa det här. Vi är övertygade om att det är en jättebra investering både för individerna och för samhället. Så än en gång varmt välkomna till det här seminariet. Och så med det vill jag lämna över ordet till vår moderator Matilda Westerman. Varsågod. Tack så jättemycket. En applåd kan man väl få när man, eller hur? Både när man kliver av och kliver på, det känns lite bättre då. Hej och välkomna hit. Vad jätteroligt att se så många här. Det är ett otroligt angeläget ämne vi ska diskutera. Och jag är grymt glad att få leda den här diskussionen. Det finns ju knappt något ämne som bränner till och betyder så mycket som utbildning, ungdomar och skola i kombination. Vi ska göra så här att vi kommer dela upp det här seminariet lite grann. Vi kommer att börja med Anders Dahlin som är lärare på Södertörns folkhögskola. Som har varit med och författat den här rapporten. Sen kommer vi att prata eller få lyssna på Lena Östlund från Folkbildningsrådet som ska berätta lite mer om det som nu sades i inledningen. Därefter har vi 2 pass med politiker och andra kunniga människor som ska få diskutera det här som nu presenteras. Så vi har en liten 4-stegsraket kan man säga innan vi är klara tillsammans. Och klara är vi någonstans innan 14:15. Så långt allt väl. Ni känner att ni är laddade för detta. Ett rungande jag, gud vad härligt. Ja, det är Almedalsveckan at its best, som vi brukar säga. Med det och en varm applåd, varsågod Anders Dahlin. Hej allihopa. Jag heter Anders Dahlin. Och nu är det år 2012 och det är jubileum. Jag jobbar på folkhögskola nu i över 10 år. Och nu tänkte jag visa lite grann och nu tänkte jag också prata lite. Ja, hej. Anders heter jag som sagt. Lite grann anledningen till att jag hamnade i det här och den här gruppen var att jag blev tillfrågad eftersom jag jobbar på en folkhögskola. Så, men och jobbar med teckenspråk, som ni kanske förstod nu. Jag jobbar på en av de 150 folkhögskolorna som finns som lärare. Jag vill poängtera att jag inte är forskare. Så. I gruppen så tycker jag att det har varit kul att vara lärare och inte forskare. Så. Och här idag så kan jag säga att, och då kan jag också
kanske inte ha något forskningsperspektiv utan faktiskt vara lärare och tycka till. Så. Jag har under mina 10 år på folkhögskolan fått lära mig otroligt mycket. Jag hoppas att jag har lämnat tillbaka lite grann av den kunskapen. Samtidigt kommer att få möjlighet att lämna tillbaka den kunskapen idag. Och sen i fortsättningen, så länge jag befinner mig i folkbildningen. Och med det så vill jag tacka staten för att få möjlighet att få vara i folkbildningen. Så. Jag blev nästan tvingad dit för några år sedan eftersom jag jobbade som tolk och de behövde någon lärare. Men, tack för det. Jag har varit med och gjort den här rapporten. En deltagarundersökning där man faktiskt har frågat deltagarna. Tycker ni som deltagare på folkhögskolan att ni får det som staten har satt upp som regler? Ni känner till folkhögskolans 4 syften. Där det är stärka den demokratiska processen. Möjliggöra för att påverka i samhället. Minska utbildningsklyftorna och skapa intresse och bredda för delaktighet. Så. Och om det skulle vara så att, det som samhället vill ha, så säger deltagarna, ja, det får vi. Rakt av. Jag vet inte om ni har läst den sammanfattning som gjordes för det här seminariet när det pratar om procentsiffror och så. När vi var ute och gjorde enkäten, vi träffade deltagare, så är de överlag så positivt över att vad de har fått, våra deltagare. Rapporten och arbetet var till uppgift att vi skulle titta på hur ser folkhögskolan ut idag? Idag, så. Utifrån deltagarnas perspektiv. Och samla ihop erfarenheter kortsiktigt. Hur det liksom stämmer överens med att så småningom börja jobba. Och de siffrorna som står här säger ju att folkhögskolan, eller folkbildningen, gör ett väldigt gott jobb. Så. Folkhögskolan, som den ser ut idag och sen, som den troligtvis alltid har sett ut och kanske alltid kommer att se ut, så, det är att det är en brokig samling utav människor, brokig samling utav lärare, brokig samling utav deltagare. Och det är enligt deltagarna det mesta och bästa med det, att man faktiskt får möta, så att säga, andra människor. Det är unga gymnasieelever som tycker det är skönt att få kanske få skapa sig i relationer och lära sig kunskaper utav äldre människor. Det är människor som kommer med en annan etnicitet och bakgrund, andra språk, som får möjlighet att träffa svenskar. Att korsbefruktningen utav sociala delar men också kunskap på grund utav brokigheten i folkhögskolan verkar vara det som de ändå tycker det är viktigast. De är nöjda med de yrkesutbildningar som kommer, de förberedande allmänna kurser för vidare studier. Men framförallt så hävdar de att jag får möjlighet att träffa andra människor i utbildning. Bli tvingade, förstår du vad jag menar? Alltså, de visste inte det när de kom dit, att den var så brokig. Men de tycker det är fantastiskt efteråt och känner sig därmed förberedd att gå ut. 80% säger att de kommer ut och har fått ett bättre självförtroende. Att de ifrågasätter mer och att de tar mer initiativ. Och vill då arbetsmarknaden att vi har sån arbetskraft. Så då får vi väl kanske se till att folkhögskolan får möjlighet till fler platser. Så. På folkhögskolan
så i den här brokigheten så får, anser de att de också får diskutera den här annorlundaheten som vi kanske stoppar in i andra rum i övriga samhället. Så, där man till och med så att säga, får möjlighet att utbyta erfarenheter utav någon som sitter i rullstol. Eller man jobbar på, man går in en utbildning, en yrkesutbildning på en skola där det finns en massa teckenspråk. Och sen så helt plötsligt så knyter man nya kontakter. Tillika för att man träffar personer. Om man kommer från ett annat land, man träffar personer som faktiskt bor i svenska områden. Alternativt, svenskar får träffa personer så att man får personliga kontakter i andra länder. Alltså man får en personlig relation till sina kunskaper. Så diskussionen ska vara huruvida folkhögskolan är en arbetsmarknadsaktör. Så om samhället vill ha folk, deltagare, som har en utbildning där de har tränat på att och känt sig att de är vana att bli sedda i sin utbildning, i sin bildning. Om samhället vill ha personer som har utbildat sig och bildat sig i heterogena grupper, alltså vana med att vara i olikheter, och om man vill ha deltagare, utbildade människor som gillar folkbildningens i synnerhet fyra syfte, men även de här andra sju verksamhetsområdena, då verkar folkhögskolan vara en god aktör på arbetsmarknaden. En fråga som jag skulle vilja lämna, det är liksom någonstans det här att hur ska samhällsmedborgare få möjlighet att i högre grad få fullgöra sin skyldighet? Alltså jag som samhällsmedborgare, ni som samhällsmedborgare, får möjlighet att fullgöra sin skyldighet som demokratiska medborgare i ett jämlikt samhälle. Och då tänker jag givetvis på det område där jag jobbar med de som använder svensk teckenspråk i sin kommunikation. Finns det teckenspråk ute i samhället? Finns det möjlighet för dem som kanske har lite problem att läsa och skriva att faktiskt vara med och påverka? Och då, vända på det, att inte bara få vara med, utan vi behöver dem. Samhället börjar formulera sig i att det är inte att de ska få vara med, utan vi andra kanske behöver dem. Där jag kan dra en liten kortis bara, att bland döva människor, det här fula ordet döva, teckenspråkliga människor, så pratar man om deaf gain. Vad är fördelen med att någonting? Och det ska jag vilja lämna. Vad är fördelen med att ha ett brokigt samhälle? Om man vill ha det, då är folkhögskolan en god aktör. Tack så mycket, Anders. Jag har en en fråga när jag lyssnar på det. Det är jättepositivt, det är fantastiskt gensvar för de som går på folkhögskolorna. Finns det någonting som ni kan göra bättre? Någonting som eleverna och studenterna säger, så det här är ändå viktigt för att det ska bli ännu bättre för oss när vi lämnar folkhögskolan? Deltagarna vill också på folkhögskolan ha en bättre struktur, ja, på själva skolan. Okay. De vill kunna komma ut och marknadsföra sig. Mm. Berätta vad det är. Dels att de säger så här, vi visste inte att det var så här. Vissa har blivit så att säga tillförordnad folkhögskolan, men de visste egentligen inte vad det var. Mm. Så att någonstans, även ifall vi nu så att säga, får folkhögskolan har många som söker, så de som söker vet kanske inte riktigt vad det går ut på. Mm. Sen efterfrågar de högskolepoäng också. Sen så, yeah, kan man fundera över Sen tar vi en fika och snackar om det. Ja, precis. Va? Eller hur? Ja, tack. Ja, tack så jättemycket. Med det så vill jag lämna över till Lena Östlund som är handläggare på Folkbildningsrådet som ska prata lite ytterligare om det här som vi sen ska diskutera. Du får berätta mer. Varsågod. Tack så mycket. Hej allihop. Är folkhögskolan en dörröppnare till arbetsmarknaden?
Ett exempel det är de studiemotiverande folkhögskolekurserna som erbjuds arbetslösa tillsammans med Arbetsförmedlingen. Det är en arbetsmarknadsutbildning där man som arbetslös får prova på och studera på folkhögskola i 3 månader. Målet är att 4 000 ungdomar ska göra det per år och att 20% minst ska studera vidare efter den här studiemotiverande kursen. Syftet för kursen är att underlätta det på olika sätt. Målgruppen är arbetssökande under 25 år som har hoppat av grundskolan eller gymnasiet. 118 folkhögskolor erbjuder den här kursen idag och det är 6 200 elever som har gått det hittills och då har insatsen startat 2010. Folkbildningsrådet har gjort en rapport för verksamheten som gjordes 2011. Och där ingår det en deltagarundersökning och den presenteras i rapporten. Och en fråga är då vad de här deltagarna har för bakgrund, utbildningsbakgrund. Och knappt hälften saknar 1 år på gymnasiet eller mer. Och den andra hälften saknar enstaka ämnen. Och 7% har hoppat av i grundskolan. Vi har också ställt frågan, vad har kursen gett dig? 44% svarar då att de känner att de har fått ett bättre självförtroende, ökat självförtroende. Och då bör man reflektera att det är endast under 3 månader man har gått den här kursen. Drygt hälften tycker att kursen har skapat tro på att utbildning kan leda till jobb. Många känner att de har fått ett väldigt bra stöd utav kursledaren, närmare bestämt 70%. Och att man har fått en gemenskap och trygghet i gruppen. Att man har skapat nya nätverk. Att man har fått bättre rutiner av sin vardagsrutiner. Att man har blivit bättre på att samarbeta och ta större eget ansvar. Hälften känner sig motiverade att studera vidare. När jag pratar med ungdomarna ute på skolorna så lyfter de väldigt ofta fram den trevliga miljön på folkhögskolan. Den känns prestigelös och trevlig, upprepar de många gånger. 9 av 10 ungdomar vill, när vi frågar dem, vill rekommendera sina vänner att studera på folkhögskola. Vad händer då när de här deltagarna har slutat den här studiemotiverande kursen? Utav de här 6 200 deltagarna som hittills har gått studiemotiverande folkhögskolekurs så har 24% återupptagit sina studier. Och fördelningen utav de 24, det är att 7 av 10 har valt folkhögskola och de andra komvux eller övrig utbildning. 15% har också hittat jobb under den här tiden. Ytterligare en sak som är väldigt intressant är att de som upplever att de inte har valt själva att studera och gå på den här kursen, deras svar är i stort sett lika bra som den totala gruppen. Och i stort sett lika många går vidare. Vill ni veta mer detaljer så finns rapporten utprintad där. Och med det tackar jag för mig. Nej, tackar inte för det riktigt än. Nej. Ni kan få en applåd så länge. Jag skulle vilja fråga dig avslutningsvis bara. Nu ska vi snart ta upp första gänget i panelen här som ska få diskutera de här frågorna som ni har pratat om, du och Anders. Mm. Är det något medskick du har? Någon fråga som du har tänkt på medan du har förberett dig? Jag tycker det viktigaste med det här är långsiktigheten och att man når en grupp som kanske inte självklart tänker folkhögskola i första tanken. Mm. Och långsiktigheten, då menar jag att man först får prova på och komma på fötter och känna att det här kan vara någonting. Och sen att det finns ett steg 2
med möjligheter att kliva in i allmän kurs på folkhögskola. Och dessutom har det ju de här två senaste åren funnits fördelaktiga bidragsvillkor, alltså när det gäller CSN och bidrags, man säger, finansieringsstödet ur deltagarperspektiv. Ja. Så det är flera steg. Spännande. Tack så mycket. Jag tar med mig. Jag skriver långsiktigt mitt papper här. Ja. Och sen vi kommer tillbaka till det. Nu har ni fått höra lite allmänt om folkhögskolan, hur elever trivs och lite grann speciellt om de studiemotiverande folkhögskolekurserna. Och det är de här ämnena som vi ska nu börja borra i ordentligt. Så därför skulle jag vilja att panelen här, en del av panelen tar plats. Det är Angelis Bermudes Sandqvist som är generaldirektör på Arbetsförmedlingen. Välkommen upp. Det är Birgitta Losman som är ordförande i regionutvecklingsnämnden i Västra Götaland. Välkommen. Och det är Lars Forsmark som är rektor på Västerås folkhögskola. Välkommen du också. Applåder, eller hur? Bra. Nu börjar vi få kläm på varandra här. Så hur det funkar i den här salen. Det är underbart. Nu har nästan alla mikrofon. Ja. Välkomna hit. Jag tänker att ni ska få börja reflektera lite utifrån det ni har hört och det ni bär med er in i det här seminariet. Ska vi börja med dig, Agnes? Vad får du för tankar? Ja, alltså den första tanken jag får, vilken tur att jag var så envis och här förde faktiskt informella politiska samtal med vårt dåvarande statsråd om folkhögskolesatsningen. För den var ju inte en koppling till arbetsmarknadspolitiska insatser, vilket jag... Det fanns en fördom mot folkhögskolorna om, stämmer det verkligen att de är bra, att de är individanpassade, det ska vara korta insatser, alltså, så. Och det är en förändring som har skett i den politiska retoriken kring folkhögskolornas status. Och det är ju det vi visar nu. Det är ju faktiskt två år, 2010, som det här kom. Och för mig handlar det väldigt, väldigt mycket om att ge människor, våra unga, är lite med trasig själ, kanske en möjlighet till och en chans till och inte ge upp och göra det en gång till. Och det är att liksom på något sätt vuxenvärlden och maktens och de som rör sig i maktens korridorer också ska ha den inställningen. Att det finns inte en lösning, det finns miljoner olika lösningar som måste individanpassas beroende på hur ens uppväxt kanske har varit. Just det. Och jag skulle bara vilja kommentera då det jag ser som väldigt viktigt. För det första är det vilken moral och attityd vill vi att vårt samhälle ska spegla utifrån hur vi tar tillvara på de utsatta ungdomar som kanske inte har orkat fullt ut. Vad är det vi har för patos? Mm. Vad är det vi vill stå för? Det är ju en aspekt. Och där får ju vi alla då med någon form av maktbas ta på oss skulden eller äran av hur man driver sina frågor. Det är en sak. Sen är det då å andra sidan den här personen som kanske har multipla utsatta situationer. Varit med om socialt utsatthet för man kanske faktiskt bor i ett område där resurserna inte har räckt till. Mm. Man har inte identifierat en funktionsnedsättning, till exempel dyslexi eller psykisk ohälsa, där det inte syns, fast du har det. Föräldrar har inte orkat fullt ut, för de heller inte har varit inne på arbetsmarknaden, kunnat försörja sig, varit stolta. Jag brukar prata om den omvända triangeln. Man har mycket status när man kommer från ett annat land som man. Och sen när man kommer till Sverige, då är det barnen som får hög status. Männen får en låg status. Mamman är fortfarande den som håller ihop familjen. Det blir ganska utsatt. Det blir en utsatthet för de här unga personerna. Och sen känner sig misslyckad i skolan. Alltså det bär det med sig. Och sen hatar de oftast vuxna, för att inte prata om myndigheter. De tycker de kanske polisen, om de har varit i kontakt med dem. För det är väl polisen som än har rört sig kring de här miljöerna. Och den här bilden är ju väldigt komplex. Och då tror jag folkhögskolorna kan fånga själen hos de här individerna och ge dem liksom på något sätt en stärkande kick i att så här ser samhället ut och de här kraven kommer att ställas. Och vill du vara en del av samhället, då kan vi bygga dig. Och där tror jag folkhögskolorna är en oerhört viktig del. Och jag hoppas att alla mina politiker, jag tycker jag äger alla politiker, förstår härligt. Alla reformer, att man förstår att kedjan av insatser hänger ihop. Från ersättning för busskort till att om man har blivit motiverad 3 månader, sen kunna också få en plats att komma in. Och så att det inte blir brytpunkter i våra system, då tror jag att
Och nu har vi bevisat att resultaten blir mycket bättre. Och regeringen har ju satsat 72 miljoner kronor för det här och ett antal platser. Men jag tror att det kommer att utökas. Jag tror också att längden kommer att förlängas om vi visar på att resultaten faktiskt ser så bra ut som de gör. Strålande. Vi slänger över din passning direkt till en politiker faktiskt. Mm. Birgitta, vad säger du om det här som du har hört och nu har hört Annelies reflektera lite grann? Vad är dina tankar? Ja, det sa vi. Vi har ju språkats vid och inte då bara om ungdomar utan även om de sommaranställda. För då dök också diskussioner om folkhögskolor upp när vi satt ner när det smällde till och så mycket konkurs. Så då hade vi också en diskussion, bland annat om folkhögskolornas roll, för de var viktiga i arbetet efter Saab. Men jag är ju ordförande i regionutvecklingsnämnden i Västra Götaland. Och vi har ju 7 folkhögskolor i vår region som vi äger. Så att vi är ju huvudman för dem. Och de har sinsemellan olika uppdrag och är en jätteviktig del av det regionala utvecklingsarbete som vi gör hemma vid. Så det är ju en liksom, som funderar man liksom, vad betyder det för oss och hur jobbar vi och sådär. Vi har det uppdraget och vi har också uppdraget från regeringen med kompetensplattformar där vi jobbar för fullt för att försöka få in folkhögskolorna på ett bra sätt i det arbetet. För det har man inte riktigt, vi har inte riktigt varit inne där än tillräckligt, så det behöver vi stärka upp. Så det är en reflektion. Sen är det här med det krokiga livsvalet och det krokiga lärandet. Mm. Alltså, och då, den mer politiska reflektionen är väl att det är förvånansvärt lite tal, med tanke på hur mycket vi pratar om utanförskap, delar av oss, så är det förvånansvärt lite tal om det krokiga lärandet och de nya livschanserna som behövs för att människor ska vara inkluderade. Och där är folkhögskolorna jätteviktiga. Och jag skulle önska någonting. Jag fick frågan, har vi något medskick till de rikspolitiker som sen ska diskutera? Så är det där, varför pratar man så lite om det här lärandet och det här med att välja om och behoven av att kunna göra det. Med tanke på hur viktig den frågan är just för att vara delaktig. Och där är folkhögskolorna en viktig del. Jag tycker det är konstigt att skoldebatten inte innehåller mer om den diskussionen. Jag noterar det omedelbart in i nästa pass. Tack så jättemycket. Lars, du som faktiskt till vardags jobbar på folkhögskola. Nu har du fått höra lite grann. Du har fått höra Angeles och Birgitta prata. Vad är det som växer i dig? Den här satsningen på arbetssökande ungdomar har varit jättebra. 40% går vidare till studier eller arbete. Vi ska vara stolta, men vi ska inte vara nöjda. 40% kan bli mycket bättre. Det finns förbättringar både hos folkhögskolan och hos Arbetsförmedlingen att göra. Folkhögskolan behöver bli ännu bättre på att arbeta med målgruppen. Arbetsförmedlingen behöver bli ännu bättre på att lära känna folkhögskolan så att man kan tillsammans med folkhögskolorna presentera de här kurserna på ett bättre sätt. 2011 så lyckades vi inte fylla alla platser. Vi fyllde bara 2400 platser och det ska vi absolut inte vara nöjda med. Och nu första halvåret 2012 så ser det mycket bättre ut. Så att där har vi ju gjort en stor förbättring, och det är också ett tecken på att vi lär känna gruppen mycket, mycket bättre. Och då ska också resultatet bli större. Men problemet som vi ser det är alltså, vad händer sen? 4000 platser, vi har ett söktryck på 2 sökanden per plats. Det innebär att vi har 12 000 personer som årligen är inne på den allmänna kursen. Och då innebär det att det är 12 000 som inte kommer in. Och då med 4 000 nya platser så är det då 4 000 ytterligare personer som inte kommer in om vi får alla studiemotiverade. Där kan man ju få bolla lite grann med den kommunala vuxenutbildningen. Men stora delar av den här målgruppen är inte anpassade för att klara av den kommunala vuxenutbildningen. Där man har en annan pedagogik, man har ett annat system, man är lite mer fyrkantiga, man ska läsa motsvarande 2500 poäng. Medan folkhögskolans allmänna kurs är anpassad för andra grupper, mindre grupper, kortare eller långsammare studietakt. Vilket gör att folkhögskolan är ett mycket bra komplement till den kommunala vuxenutbildningen. Och gör man då en satsning där man satsar på fler personer som ska bli studiemotiverade och studera på folkhögskola, så tycker jag också att man bör öka på antalet platser på allmän kurs. För de flesta som blir studiemotiverade, de blir ju studiemotiverade för att de har kommit till en folkhögskola. Och skulle de då gå vidare till en kommunal vuxenutbildning som är en pedagogik som de tidigare har flytt ifrån, så blir det ju lite knasigt. Alltså bör vi få behålla deltagarna hos oss. Jag ska ta med mig den frågan sen till politikerna, för vi har 2 politiker som vi ska diskutera med här efter er. Då tar jag med mig frågan just om finansiering och att det söktrycket är högt.
Men däremot är jag lite intresserad av det här. Du ska få ordet alldeles strax, Annelies. Men ni har inte fyllt alla platser och nu ser, nu ser det bättre ut. Vad är det ni har lärt er? Vad är det ni har gjort? Vad är det som har förbättrats? Från folkhögskolornas sida så har vi blivit bättre på att presentera vår verksamhet. Vi har blivit bättre att nå ut till målgruppen och i vår retorik förklara för dem vad att studera på folkhögskola innebär. Okay. Vi har också blivit bättre i samverkan med olika arbetsförmedlingarna. För där har det, ju, det är ett nytt samarbete för många folkhögskolor. Väldigt många handläggare på Arbetsförmedlingen behöver få veta mer om vad folkhögskola är för någonting. Och sen har det ju då varit tidigare en del folkhögskolor som faktiskt har suttit och väntat på och frågat vad deltagarna är istället för att aktivt jobba med att rekrytera deltagarna tillsammans med Arbetsförmedlingen. Och där tror jag att folkhögskolorna har förbättrat det arbetet betydligt. Hur ser du på det, Annelies? Behöver de lite kompetensutveckling, dina medarbetare? Ja, men människan behöver kompetensutvecklas hela tiden för att kunna byta bransch och inte annat. Den var väl gullig. Jo, men det är ju underbart. Det är jag är helt med på det. Nej, men det som är viktigt, man får inte glömma bort att vi i vårt uppdrag hade vi inte 2008-2009 möjlighet att faktiskt också motivera ungdomarna att gå till folkhögskolan. Det låg inte i vårt uppdrag, utan det var det reguljära utbildningsväsendet, det var komvux, det var läsa in ämnen och så fanns det ett dubblat studiemedelsmöjlighet. När folkhögskolesatsningen kom, det var ju väldigt mycket snälla, kan inte jag få försöka med det här så kan vi kanske visa att det går bra. Det var faktiskt den retoriken som jag i alla fall förde med mitt departementsråd och med politiken då. Och sa, ja, okej, men då börjar vi i liten volym för att se om det verkligen funkar. Det har ju med pengar att göra och det har med lönar det sig tillbaka eller inte. Och så fick vi det. Och sen, ibland faller vi våra system på godhetens grepp. Och det är att varje system för sig är väldigt bra. Men när systemen ska hänga ihop horisontellt så blir de kontraproduktiva. Och då kan jag ge ett väldigt konkret exempel. Ja, 3 månader studiemotiverade insatser för de grupperna som kan. Folkhögskolan och Arbetsförmedlingen har inte jobbat tillsammans på det sättet, eller hur, tidigare. Vilket gör att vi också måste träffas och få en relation i att vi litar på varandra. Mm. Och vad är det? Ja, alla har vi ju fördomar mot hur det är. Och vi tycker väldigt mycket också utan att kanske veta om det är rätt eller fel. Och samtidigt då så har de här ungdomarna inte en finansieringsmöjlighet, för de har den lägsta ersättningen på Arbetsförmedlingen, alltså aktivitetsstödet är väldigt lågt. Och de har inte råd med busskort. Då faller ju hela kedjan, det förstår ju alla. Jag menar, vi kan få 7100 miljoner platser om man sen inte har råd att ta sig till folkhögskolan som individ. Och nu tog det väl 1,5 år att få igenom busskortsfrågan. Man ska hålla ut och hålla i, det vet ni va? Håll ut, håll i. Så kanske det löser sig. Så att efter 1,5 år så löste vi busskortsfrågan, visst var det så? Och helt plötsligt så ser vi nu att volymerna har ökat. Motiveringen från folkhögskolan att också marknadsföra sig mot de här, mina förmedlare. Och då det finns sådana delar i reformer och uppdrag som är väldigt, som skapar problem istället för möjligheter. Min ambition är ju att i nästa steg, det är ju inte bara att stärka vårt samarbete och kunskapen om vad folkhögskolans pedagogik innebär, utan det handlar också om att få makthavare att förstå att alla former av olika skolsystem som individanpassas, det är det som ger resultatet, och då är folkhögskolan en del. Så jag tycker att det är viktigt att, och också i den politiska debatten att den kommer, jag tror att den kommer att lyftas, för det kommer att komma ett ungdomspaket mycket snart här i höstproppen, så att då kanske det är också så att vi får, folkhögskolan får mer platser när vi har rustat individen till att vilja våga fortsätta plugga, att det också finns en plats beredd, annars funkar ju inte kedjan där heller. Du vinkar också, Birgitta. Hur ser du på det här, de olika delarna som hänger ihop, du som är politiker och ser det lite från kanske någon slags helikopterperspektiv i din region? Jag vet inte vad jag gör, men jag tänkte på de här väldigt praktiska sakerna. Ni pratade om långsiktighet innan. Det tror jag också är jätteviktigt. För dels för att det ska de som lever och bor i en region ska känna till att den här möjligheten finns. Då går det inte att ändra politik eller satsning vartannat år eller var tredje år, utan det får hänga i lite grann. Det talar för att fortsätta. Om man har positiva erfarenheter så behöver man fortsätta inte ändra allt för mycket. För det tar ganska lång tid innan det blir känt. Och sen tror jag, alla har inte förmånen att prata direkt med en del när de kommer till Arbetsförmedlingen.
Arbetsförmedlingen. Det är ganska många arbetsförmedlare då som inte känner till tillräckligt fortfarande. Och det kanske också har med tiden att göra lite grann. Men det är klart, fortsätter man några år till så är det etablerat sen, även i din organisation. Mm. För det förekommer då ibland att man inte blir hänvisad helt enkelt, eller i alla fall, särskilt i början då. Så det tror jag, det är jätteviktigt att det fungerar, det här praktiska vardagskommunikationen. Mm. Och sen frågade jag lite grann i vår egen organisation innan jag skulle hit då. Vad är det liksom, vad upplever de har funkat och bra och mindre bra? Och då är det här när ungdomarna själva får vara med och planera, så vara delaktiga i sin utbildning. Och det är ju konstigt, så är det ju vanliga skolan också. Alltså är man med och känner sig delaktig så blir det bättre. Men det blir kanske extra viktigt här, men det var deras reflektion. Och det andra var lärarna. Engagerade lärare. Jag fick citat som, hade elever som har sagt, hade jag haft en sån här lärare i gymnasiet så hade jag aldrig hoppat av. Alltså engagemanget betyder så enormt mycket. Det betyder alltid mycket, men extra mycket då i den situationen. Så de två, det var delaktigheten i utbildningsplaneringen och lärarnas engagemang och förmåga att motivera. Det var de två enskilt som eleverna då hade lyft fram. Mm. Så det jag tror det är otroligt viktigt. Sen är det, om man politiskt då, det här synsättet, om man pratar lite upp. Vi har ju resonerat mycket kring den sociala dimensionen av utveckling överhuvudtaget. Som man faktiskt inte har pratat så himla mycket om innan egentligen. Pratat rätt så mycket om den ekologiska och framförallt allra mest om den ekonomiska. Men så glömmer man den sociala. För oss är det ju, om man tittar i Västra Götaland så är det ju ett av de största hoten faktiskt mot vår ekonomiska utveckling. Att samhället går så här isär mellan de som har och inte har hälsa, ekonomi, utbildning, delaktighet. Mm. Och då är ju folkhögskolorna jätteviktiga för att hjälpa till och ändra den utvecklingen. Mm. En del har det väldigt bra, men en del har det faktiskt väldigt dåligt också. Om man ska vara lite så här krass, alltså det här handlar om att få ut anställningsbara individer på arbetsmarknaden till syvende och sist. Sen när man pratar om skola och utbildning så finns det ju som sagt alltid en annan dimension. Men är det här verkligen rätt och riktigt att Arbetsförmedlingen ska hålla på med studiekurser och folkhögskolan ska hålla på och skapa någon slags arbetskraft här? Har det alldeles blivit tokigt, eller är det så här det ska vara? Vad säger du, Agnes? Ja, det är ju så här, det borde varit för länge sedan. Just det. Mm. Alltså vi ligger ju lite efter här tycker jag i att kunna se möjligheter i styrkan mellan olika aktörer som ska stärka individen. Och jag är lite emot det här med anställningsbarhet. Vad är det egentligen? Alltså jag brukar fundera på de här fantastiska orden vi slänger oss med. Vad är en människa? Vad är en anställningsbar människa? Alltså vad har man kommit då? Alltså jag tror att det handlar om att stärka individen. Att själv vilja söka kunskap för att kunna ta sig igenom livet och vara självförsörjande. Mm. Det är för mig liksom mycket. Då är det individen som är i fokus. Det är personen som kan bli engagerad i sin egen utveckling. Och då också må bra i sig själv. Och sen har vi ju arbetsgivarna som egentligen äger makten att anställa. Jag menar, vi kan göra hela världen anställningsbar, men om arbetsgivarna bara stänger dörren och de inte vill anställa fler för marginaleffekterna i resultaten i företagen ska vara så höga att man inte anställer, då blir det ett annat problem. Så här handlar det väldigt mycket från Arbetsförmedlingens sida, och det kanske kommer att ta lite tid innan hela vår organisationskultur och förändras. Det är ju att se en kedja av insatser i vårt uppdrag. Och att en individ kan faktiskt komma från sjukskrivning till att ha inte klarat av skolan, till att bli arbetslös, till att faktiskt hamna i kriminalvården, till att sen helt plötsligt komma ut och komma till folkhögskola. Alltså en människas liv förändras ju. Det finns inte ett fyrkantiga delar som man petar in i. Och där tror jag att offentligt och privat näringsliv och arbetsgivaren har en jätteviktig funktion i det här. Att om man ska komma igenom så måste alla vara med och alla se sambandet i hur vi använder samhällets ekonomi. Marginaleffekten att få en ung person som är föremål för rekrytering av kriminella nätverk. Alltså den kostnaden för samhället är enorm, och marginaleffekten av inte bara för individen utan vi pratar rent krasst samhällsekonomiskt så är det en oerhörd vinst. Vi omsätter idag 72 miljarder på Arbetsförmedlingen. 72 miljarder, det är så mycket nollor, så mycket pengar som man fattar inte hur mycket det är. Mm. Och vi har fått fyra nya reformer som då, där är arbete, social inklusion och rusta individen som är liksom fundamentet i vårt uppdrag. Och det är det de som står längst ifrån det som är det mest attraktiva för arbetsgivarna. Mm. Och aldrig har så få fått så mycket pengar. Alltså arbetslösheten är inte låg, jag vill inte påstå det. Men vi har ungefär 400 000 personer och 100 000 ungdomar som är inskrivna hos oss. Alltså 72 miljarder för 400 000 personer. Lyssna på den korrelationen. Mm. Det vore ju självaste
nu ska man får svara i webb-tv, det är en annan, det är en annan regel där. Om vi inte skulle klara av det här tillsammans med de resurser vi har. Där måste arbetsförmedlare lära sig mycket mer av vår verktygslåda, kombinera olika insatser. Folkhögskolan måste vara inne i våra lokaler, möta ungdomarna, skapa en relation. Vi måste finnas tillsammans. För det, jag tror inte på att allting ska ske via nätet och digitalt och inte träffas. Jag tror att det är viktigt. Vi öppnar upp en arbetsförmedling i Malmö. Jag vill bara, apropå lite experiment här. Ibland är det bra att inte be om lov, utan det tar för lång tid att be om lov allting, utan det är bättre att bli förlåten om man har råkat göra fel. Det kan vara en bra inställning ibland. Och då är det att vi öppnar upp i Malmö en arbetsförmedling nu i Rosengård. Hör och häpna, arbetsförmedlingen finns inte i de mest utsatta områdena, för där har man liksom rationaliserat tillbaks i tiden bort. Och staten kan ju inte påstå den duktigaste på att befinna sig i områden där den borde vara. Nu pratar jag inte bara arbetsförmedling utan generellt sett. Och där vill jag då ha folkhögskolan på plats, och jag vill ha kriminalvården på plats, och jag vill ha arbetsförmedlarna på plats, och helst kunderna, alltså våra personer som vi faktiskt ska rusta. Jag vill ha arbetsgivarna på plats, och jag vill att vi är i samma lokal. Och det är ett helt nytt tänk. Och vi ser att ungdomar i områden med socioekonomiskt tuffa situationer, med ett arv då, de lyckas väldigt väl om man får en relation. Just det. Vad säger du, Birgitta? Nej, men alltså, du frågar lite, ska vi jobba så här? I den vision om hur vi ska jobba i Västra Götaland som vi har antagit i både regionfullmäktige och faktiskt alla 49 kommuner, då har vi livslångt lärande på agendan. Så att vi har sagt, så ska vi jobba. Och då är ju folkhögskolorna en del i det. Så det svaret till det är ju med självklarhet ja. Och sen mer politiskt, så tror jag att man måste börja prata om det här med nya livschanser. Både för individens skull, men också för att vi behöver de individerna som annars inte kommer med. Just det. Och det kan man uttrycka som alla ska med om man är sosse, eller som nya livschanser om man är miljöpartist som jag. Jag tror att vi kan utveckla det på många olika sätt och beroende på vilken partitillhörighet man har. Men vi måste liksom prata mer om det och faktiskt göra någonting också. Och i det ligger både den här långsiktigheten, vad gör man? Satsar man på rätt grej? Vet man att det här fungerar bra? Ja, men gör inte något nytt eller annat istället. Fortsätt istället då, i så fall. Det ligger också det här med att kunna försörja sig. Jag tänker på exempelvis Agnesbergs folkhögskola i Västra Götaland, där man inte förutsätter att bara för att man har haft svårt att ta sig igenom grundskolan eller inte kommit ut överhuvudtaget, att man då ska stanna på den utbildningsnivån. Där finns också de som drömmer ju om att bli läkare eller sjuksköterskor, och det räcker inte CSN-medlen till, för terminerna tar slut. Även om de kan få en tillfällig hjälp nu. Men det är inte gjort för att man ska gå den långa vägen i vårt utbildningssystem, och det är jätteviktigt att diskutera politiskt. För att människor har ju drömmar om vad de ska bli när de blir stora, även om man inte har råkat ta sig igenom grundskolan från start. Just det. Och det är jätteviktigt. Och det är en politisk fråga om det ska vara möjligt eller inte. Ja. Vad säger du, Lars? Håller ni på med rätt grej? Ja, alltså folkhögskolan har alltid varit en bra aktör för arbetsmarknaden, för att vi har hållit på väldigt länge med yrkesinriktade kurser, och man tittar på de som läser folkhögskolans särskilda kurser. 75% av dem arbetar eller studerar efter utbildningen. De som läser folkhögskolans allmänna kurs, 60% av dem studerar vidare eller är ute i arbetslivet. Och av den presentation vi har fått tidigare, de här SMF-kurserna, att vi ser att deltagarna tycker att det här är bra. Och det finns ju ingenting som är så studiemotiverande som när en arbetslös ser ett yrke någonstans i andra änden. Och där är folkhögskolan himla bra på att visa på att utbildning leder till arbete, och att utbildning behöver inte vara genomföras med en pedagogik som de tidigare har flytt ifrån, utan att vi kan vara, folkhögskolan är och ska vara en kompletterande och annorlunda aktör jämfört med annan utbildning. Och det där är jätteviktigt, för alltså, nya tider ställer nya krav. Har vi nu ett gäng ungdomar som tycker att det här med folkhögskola är bra, då måste vi ju rida vidare på det och se till att de får fortsätta på folkhögskola. I många kommuner så upphandlas den kommunala vuxenutbildningen, priserna dumpas. Och med priserna, när priserna dumpas, så dumpas också antalet timmar som man har med sin lärare. På folkhögskola, det som man tycker är bäst, det är att man har tid med sin lärare. Forskningen säger att lärarledd undervisning ger bra resultat. Alltså, ge den här skolformen en större chans, för att det finns ungdomar som faktiskt vill vara hos oss. Och bevisligen så gör vi ju bra saker med ungdomarna som tar sig vidare. Det har varit jättespännande att prata med er. Och även när jag pratade med er innan, så var det så här, era perspektiv är väldigt lika fast ni kommer från helt olika håll. Och det tycker jag är väldigt sällan man stöter på liksom ett ämne som är så här, det här tycker vi funkar bra.
Punkt. Och det är så här otroligt kul tycker jag att höra er både idag och även innan. Och för mig som inte är så himla engagerad i folkhögskolevärlden så känner jag att herregud, man ska ju börja läsa på folkhögskola. Det är ju inte klokt, men jag är här. Det är inte va? Får dra iväg och lämna in min ansökningsmankett med en gång. Ni ska få möjlighet att skicka med en fråga till våra två politiker som kommer om ni känner att det är någonting. Jag noterar din fråga här om det livslånga lärandet och den krokiga bildningsresan eller bildningsvägen. Har du någon annan fråga som du skulle vilja skicka med? Du pratade lite grann om det här med platserna, antal platser. Ja, det vill jag klart skjuta med. Alltså, vi har 4000 årsplatser för arbetssökande ungdomar. Vad händer med dem sen? Mm. Vi vill gärna ta hand om dem. Vi behöver mer platser på folkhögskolans allmänna kurs för att kunna ta hand om dem. Den är noterad. Och jag vill också skjuta till att vi behöver bli bättre generellt på att lära oss om ungdomar. Och att det är så att man kanske ska tillsätta en kommitté eller en organisation som ser över alltså ungdomars inträde på arbetsmarknaden. Hur ser det ut idag? För att jag tror att vi generellt kan för lite och behöver lära oss mer. Vi tar med det också. Annelies, har du någon sån någon medskick? Du har haft några under tiden också? Nej. Nej, men jag pratar ju med mina politiker ganska ofta, så de vet precis vad jag har för önskelista. Jag brukar lämna in den var tredje månad ungefär i utgiftsprognoser och så vidare. Och det jag vill är att vi ser hur harmoniserar de reformer och de möjligheter Arbetsförmedlingen har fått till att inte bli kontraproduktiva när regelsystemet inte hänger med. Det. Och det har ju vi haft en dialog om i arbetsutskottet och så. Alltså till exempel busskortsfrågan. Det är liksom, det. Man faller på sista. Och där tittar vi. Vi har uppvaktat och begärt att det ska korreleras platser med att kunna fortsätta, att det ska finnas en koppling här emellan. Mm. Vi har också begärt att folkhögskolorna ska få mer ekonomiska möjligheter för att inte dumpa priserna. Alltså, så att vi har ju varit inne på väldigt mycket av de frågorna och de önskemålen finns. Och jag tror att man idag tittar på det. Jag tror inte på att skicka tillbaka personer som känner att de misslyckades i det reguljära skolväsendet. Att alternativet är att öka, att alla ska gå till gymnasiet igen och börja om igen. För det går inte. Alltså det är inte. De är inte där. Deras själar är någon annanstans. Ja. Har du något sista medskick, Birgitta? Förutom den krokiga bildningsresan. Nej, men det är väl det här. När blir den här frågan den centrala istället för ny lärarutbildning och betyg? Mm. När och på vilket sätt? Jag fattar, det är väl frågan till rikspolitikerna. När ska detta vara högst upp? Jag fattar. Jag tycker att ni ska ge en jättestor applåd till Angeles, Birgitta och Lars. Tack så hemskt mycket. Ja, härligt. Nu ska vi ha upp våra två politiker. Vi ska välkomna Lotta Finstorp från Moderaterna och Therese Lindberg från Socialdemokraterna. Varsågod och ställ er här där det känns bra. Höger, vänster, mitten. Ni får lite grann avgöra själva. Jag står kvar här på flanken. Alla är påmickade. Ni känner er helt fullproppade nu med intryck och redovisningar och tankar och så antar jag. Så att ni ska också få börja med att bara pysa fritt lite grann. Hur känns det här då? Ja, det känns ganska bra. Jag håller mig till höger här insåg jag precis, fastän jag borde kanske stå till vänster. Ja, hur ska det gå? Jag tycker, alltså, jag måste säga, det är jätteintressant att höra de inlägg som har varit. Själv är jag faktiskt en produkt utav folkhögskolan. Om någon hade frågat mig när jag gick sista året i grundskolan eller den första och enda termin jag gick i gymnasieskolan eller hade sagt till mig att jag skulle vara riksdagsledamot ett antal år senare eller överhuvudtaget intressera mig för politik eller kalla mig för politiker. Men jag var fritidspolitiker innan och heltidspolitiker på kommunnivå innan jag hamnade i riksdagen, så hade jag faktiskt skrattat rakt ut och sagt herregud, aldrig i livet. Det skulle jag aldrig hålla på med. Jag gick en termin i gymnasiet och kände att det här är ingenting för mig. Jag gick en termin ungefär på komvux och jag var ganska ung då. Jag borde ha gått första året på gymnasiet. Så att det passade liksom inte heller att vara 3 år yngre än den yngsta andra, där alla andra kanske var liksom mera 15-20 år äldre än en själv. Och sen fick jag ett jobb och så hamnade jag i arbetslivet och engagerade mig fackligt. Och sen så av en slump så hamnade jag in på en folkhögskola och insåg att wow, varför har jag inte funderat på att studera vidare? Liksom att läsa vidare på universitetet hade liksom inte varit en tanke för mig när jag växte upp. Men
Men folkhögskolan fick mig att inse att det här är ju jättehäftigt. Mm. För att man tillämpar just en helt annan pedagogik. Och jag tror att väldigt, väldigt många unga människor som hamnar lite utanför, hamnar lite snett och inte riktigt platsar i den traditionella undervisningsmetodiken och pedagogiken absolut skulle fungera i folkhögskolan. Egentligen kan man till och med fråga, varför använder man inte folkhögskolepedagogiken och metodiken redan i grundskolan? För att den har så många positiva fördelar. Och genom att använda liksom en alternativ pedagogisk metod så kan man ju också lyfta människor redan ifrån början. Så att jag tror snarare att det är en brist i hela utbildningssystemet vi har, att vi inte använder folkhögskolemetodiken. Mm. Vad säger du, Lotta? Tack och lov för envisa generaldirektörer. Ja. Det är ju inte varje dag. Man har ett sånt, eller hur? Någon som twittrar det, eller? Hashtag förvånad. Ja. Nej, jag var inte riktigt så. Men... Nej, jag tycker, man blir ju glad av att höra det här. Va? Och SMF har ju blivit väldigt populärt. Och när man ser på... Det är så många reflektioner. Dels så är ju, att ha individuella lösningar för varje individ. Det är ju någonstans, det är där man borde sträva hela tiden. Mm. Sen så finns det samhällsekonomi att ta ansvar för och så vidare. Så att man inte kan skräddarsy för alla kanske, men... Det här visar ju att de som kanske är längst ifrån att få ett avgångsbetyg i gymnasiet eller så, då är folkhögskolan utmärkt. Mm. Jag gick socialhögskolan på 70-talet och var yngst. Och där gick många kvinnor som hade, efter att ha varit hemmafruar länge, kommit ut och började på socialhögskolan tack vare folkhögskolan. Och det de vittnade om, det är ungefär det som man ser i den här utvärderingen också. Att de fick ett nytt liv, att de lyfte sig, att självförtroendet äntligen kom där. Va? Därför att de hittade en plattform, en arena och ett bra sätt att få till sig nya kunskaper. Så jag är jätteglad för det här. Jag sa till dig när du intervjuade mig inför det här att jag deltog i en debatt på Åsa folkhögskola, jag är från Sörmland, i vintras någon gång, som just handlade om arbetslinjen och folkhögskolan. Det var inte med SMF som bakgrund, utan generellt sett så här, och som gjorde mig lite brydd. Och jag tror att det kanske kan vara en brandfackla som man kan kasta in här nu. Dels att folkhögskolor, ni skulle behöva saluföra er på det här utmärkta sättet som den här utvärderingen visar. Därför att för många så är det liksom en främmande fågel som är lite flummig. Vilket inte jag tycker. Men alltså när man pratar om vi har flera folkhögskolor i Sörmland och det är liksom, nej men det är inget för mig att gå där därför att då blir man ingenting sen och det leder inte till arbete. Och i den här debatten så var det väldigt spretigt bland rektorerna hur man såg på sitt uppdrag. Och det gjorde mig lite bekymrad därför att det var inte så att man hade en samsyn kring att studier på folkhögskola skulle leda till fortsatta studier och arbete. Utan att det var en svårighet att förena det positiva i att ha självförtroendehöjande, att se till hela människan och att sen gå vidare till att så småningom vara självförsörjande och få ett arbete. Och där tror jag att folkhögskolan skulle tjäna jättemycket på att faktiskt gå ut och säga vi är en aktör men vi har en annan pedagogik, precis som det vi har hört idag. Ja, lite sån brandfackla och medskick. Jag måste verkligen fråga, vi ska komma till det här med den krokiga bildningsresan, det känns jätteviktigt, och vi ska också komma till det här med finansiering för fler ska kunna gå på folkhögskolan. Men först vill jag börja med att fråga, som sagt, när jag har gjort förjobbet här och när jag har pratat med er innan så är ju alla väldigt, väldigt positiva till den här satsningen. Mm. Resultaten är fantastiska, det, på alla sätt verkar det vara en toppen satsning. Och som jag har förstått det så finns det pengar avsatta till 2013, men inte längre. Vad kommer det sig att man inte bara, det här funkar så bra, nu permanentar vi? Jag tycker att det är klokt att man har gjort på det här sättet. Jag tycker vi har alldeles för mycket av mer av detsamma utan att vi vet riktigt vad det har lett till. Mm. Och jag tror att vi kommer att se mer pengar i höstproppen. Mm. Vad säger du? Och hur hade du gjort om du fick bestämma? Ja, jag hade nog permanentat det, höll jag på att säga. Nej, men det är klart att alla är ju barn i början. Så, och det är klart att man måste göra utvärderingar och så. Över att det hur vidare det fungerar och så. Något som jag gärna skulle se, det är att folkbildningen överlag, alltså om man nu bortser från det här jättepositiva exemplet på hur man jobbar med unga människor, det är ju att folkbildningen också får en större möjlighet att delta i Arbetsförmedlingens uppdragsutbildningar. För där har vi ett ganska stort problem idag. Jag är ordförande i ABF Stockholm.
Det är Sveriges största ABF-avdelning. Och därmed så är jag också styrelseledamot i ett företag som heter Elvira kunskapsutbildning, som då drivs inom ramen för ABF i Stockholm. Och där, i den, alltså där har vi, våra erfarenheter där är att det är jätteproblem med just uppdragsutbildningen. Alltså när man ska jobba med folkbildning som metod, så är det klart att det är lite mer personalintensivt. Men i jämförelse med andra aktörer i uppdragsutbildningen som Arbetsförmedlingen betalar för, så har vi generellt mycket bättre resultat. Och där, och det är klart att det krävs, ska man jobba med folkbildning, så är det mer personalintensivt. Det krävs en dialog med deltagarna för att just nå de här resultaten. Och där måste liksom, alltså, både i de direktiv som går ut ifrån statens sida, men också ifrån Arbetsförmedlingen själva, alltså att man jobbar med kvalitet i den utbildning man genomför än det är idag. För att idag så är det i praktiken de som lägger det lägsta anbudet som får anbudet, oavsett vilka resultat man har. Och det är klart att det är ett jätteproblem. Där vi också vet, och vi också ser exempel idag där folkbildningen faktiskt visar de här goda resultaten för människor som liksom har hamnat fel. Det kan du få göra på slutet. Nu koncentrerar vi oss lite på politikerna, och då undrar jag lite kring det här med den krokiga bildningsvägen. Pratar vi för lite om det? Är det för likriktat att alla ska göra samma sak? Nu ska vi ut, och så lite som vi blev allergiska mot innan med anställningsbarheten. Finns det ett för stort fokus på en väg idag i svensk utbildningspolitik? Vad säger du om det, ni som sitter och bestämmer? Ja. Jag vet inte riktigt hur man kan säga det, därför att det vi har hört, folkhögskolan är ju en viktig del för vidare studier eller för de som inte har fullständiga betyg. Men det jag kan vända mig mot är att man ibland ställer emot komvux till exempel. Och det är ju det här att vi måste hitta, vi har kompletterande utbildningar därför att varje individ är unik och behöver ha sin utbildning. Så egentligen så tycker jag nog att det finns, men alltså jag tror att alla aktörer på utbildningsmarknaden, som det är ju ganska många idag, inte ska ställa det mot varandra. Nu har inte jag något utbildningsföretag som jag kan saluföra här. Utan jag är bara riksdagsledamot. Men nej, jag tycker nog inte det. Men jag skulle gärna se folkhögskolan på barrikaden mycket tydligare ute i samhället. För det är många fler som skulle må väldigt bra av att gå på folkhögskolan. Men jag tänker, för mycket av det som regeringen har beslutat, Birgitta var inne lite på det innan, ny gymnasieskola, ny lärarutbildning. Är det som är grejen, eller är det kanske just det här att hitta fler alternativ för fler elever att lyckas hitta sin grej? Alltså man måste ju ha en ram på något sätt, alltså från statlig nivå, så att det inte spretar för mycket. Men inom den ramen så går det absolut att hitta individuella lösningar. Och det kan man säkert bli ännu bättre på. Och det är ju det som folkhögskollärarna får ju väldigt bra betyg i utvärderingen. Därför att man finns med hela tiden och man ser till hela människan. Kanske mer än vad man gör i den ordinarie skolan, för det är stora klasser och så vidare. Så det finns säkert mycket mer att göra. Men jag tror ändå från den nivå som jag representerar, så måste det ändå finnas ett ramverk som är ganska tydligt. Vad säger du till det? Alltså, jag tror att vi generellt måste, och särskilt i tider där ekonomin är problematisk och arbetslösheten ökar, så måste vi se till att människor får nya chanser. Och här är ju ett absolut problem. Så när regeringen vi har idag tillträdde 2006, då drog man ju väldigt kraftigt på de kommunala utbildningsplatserna, så på komvux. Nu har man tillfört några 2010, vilket förvisso är bra, men vi är fortfarande inte den nivån vi hade 2006, och då vi hade ett helt annat läge på arbetsmarknaden, så är det klart att det är ett jätteproblem. Samtidigt som man inte tillåter att man, eller vad regeringen säger i alla fall, att man inte ska ha möjlighet att läsa upp sina betyg, vilket också är en försämrad möjlighet för att kunna förverkliga den där livschansen om ett yrke som man kanske inte riktigt visste att man hade när man gick i gymnasieskolan eller var i åldern för att gå i gymnasieskolan. Det är väldigt mycket det som är problemet, och där från politikens sida så måste ju liksom möjligheten att ge de här chanserna, att se till att människor faktiskt hamnar rätt till slut om man inte hamnade rätt från början. För det tjänar vi alla på. För att annars är det alla vi andra, alla vi som har en inkomst och betalar skatt, det är vi som får försörja de här som hamnar utanför på det ena eller andra sättet. Och till och med betala kanske för den kriminalitet man hamnar i eller vad det nu är. Och där vi måste hela tiden jobba med livschanserna och se till att människor faktiskt hamnar rätt till slut. Och det är nästan så, kosta vad det kostar vill, det blir alltid billigast i slutändan att människor hamnar rätt. Någon kommentar på det, Lotta? Ja, så grunden måste ju vara att grundskola och gymnasium är det som ska vara det flexibla och kunna stärka människan från början. Och det ser ju inte riktigt ut så idag, men man jobbar på det hela tiden.
Så att resurserna måste ju finnas där våra barn börjar i skolan och där de blir sedda för den de är. Och sen så blir det kompletteringar längre fram. Om man inte orkar, man har en livssituation som är oerhört jobbig, så måste det finnas även liksom hela livets lärande, hur gammal man än blir. Och de här kvinnorna som jag pratade om när jag började socialhögskolan, jag tycker de var ett sånt bra exempel. Och även om det är länge sedan, så ser det ju likadant ut idag. Och det vittnar ju ungdomarna på SMF-kursen om också. Att äntligen, här har jag hittat rätt nu. Och jag tycker att det som har kommit fram här idag, att när man känner sig trygg då i folkhögskolans miljö, så är det ju viktigt att man kan sen gå vidare och fortsätta på allmän kurs. Mm. Alltså det tar ju vi med oss, absolut. Och hur tar ni med det? Kommer det en satsning in i budgeten i höst? Ja, jag kan inte exakt hur det ser ut, men jag har hört glunkas om att det kommer att finnas resurser. Och det betyder där att det kommer att finnas fler och platser på och jag kommer att trycka kurs på om det också. Ja, men det är utmärkt. Ja. Så att ett konkret resultat av vårt möte idag, gänget, är att Lotta kommer att ta med sig att vi behöver fler platser på folkhögskolan. Är inte det värt en applåd eller? Va? Herregud. Ni får gärna haka på vårt budgetförslag. Ja, men du ser, de har redan gjort platser, det här. Ja. Ja, det är helt fantastiskt. Klang och jubelföreställning. Ja. Men det är väl underbart när man kan träffas i Almedalen och så får uppstå kärlek och så blir det bra politik. Jag tycker det är strålande alltså. Det är Almedalen som är med som bäst. Jag tänkte att vi skulle runda av och då struntade lite i den här frågan om fler platser, för den är redan besvarad till alla vår glädje. Vill ni avslutningsvis liksom så här, reflektera, skicka med någonting annat till folkhögskolegänget som sitter här? Vad kan de bli bättre på? Finns det någonting som de skulle kunna göra ännu bättre än vad det som sker idag, eller något annat medskick som ni har? Var inte så blyga. Ni har en jättebra produkt att berätta om för människor som behöver er. Men ni är lite så där, tycker jag. Verkar lite i det tysta. Så stå på barrikaderna. Underbar. Det är många som behöver det. Vad säger du, Therese? Fortsätt jobba på. Och sen, alltså, jag tror inte man ska nöja sig med just den här satsningen om studiemotivation. Utan faktiskt ge in på Arbetsförmedlingens uppdragsutbildningar också. För jag tror att ni kan göra ett jättebra jobb där också. Det har varit precis lika roligt att prata med er som gänget innan. Och det är så himla kul som sagt att se den här samsynen då kring att saker som faktiskt förändrar världen för många ungdomar där ute också satsas på. Så ett stort tack till er båda politiker för att ni fortsätter att hålla folkhögskolefanan högt. En stor applåd till Lotta och Therese. Angeles, du ville kort kommentera det här med uppdragsupphandlingen. Eller förlåt, jag kan inte den perfekta termen där. Väldigt kort, för sen ska vi runda av här. Absolut, väldigt kort. Jag har ett önskemål. Ta bort lagen om offentlig upphandling så kan jag köpa precis vad jag vill utifrån kvalitet. Ja. Och det är faktiskt ni politiker som har tagit det beslutet i riksdagen att det ska vara lagen om offentlig upphandling. Så att det där, den där tar jag inte, den bollen. Däremot så är det så att med folkhögskolan, jag vill bara, det går att få uppdrag som är riktade, statsuppdrag, som är ramade med 72 miljarder, med tid 3 månader för FUB, alltså förberedande utbildningar. Och det är det vi köper av folkhögskolan. Folkhögskolan är inte upphandlade. De är direkt köpta. Mm. Och det var ett av mina krav, för att jag vill inte göra mer upphandlingar. För upphandlingarna håller på att äta upp statens energi över överklaganden. Så att om ni tar ett riksdagsbeslut så kan jag köpa precis vart som helst om ni ger mig ett riktat uppdrag från riksdagen. Alltså jag tror aldrig jag varit med om så här fantastiskt seminarium. Det var liksom lösningen. De liksom ramlar fram här från höger och vänster. Det är helt otroligt. Varsågod och sitt ner så ska jag försöka runda av det här tillsammans med Bitten om en liten stund. Det är helt okej att smita. Tack så hemskt mycket för att du kom hit. Du ska få en sån här lina kuvert av mig. Som tusen tack för hjälpen. Tack, förlåt. Men du vet vad, du får också gå. Det är helt okej. Okay. Tack snälla. Så här är det i Almedalen. Det är svettigt. Jag tänkte att du ska få komma upp. Bitten Månsson Wallin kan få en applåd. Hon är generalsekreterare i Folkbildningsrådet. Då hänger du den på örat. Har du? Det går fort när man har roligt. I alla fall om du frågar mig. Vi har några minuter kvar här nu. Och runda av och tänka till och sammanfatta du och jag. Vad är din känsla när du kommer hit? Kommer upp här och har suttit här en timme och lyssnat nu? Ja, det är jättepositiv. Om alla gör det de har sagt så är det ju perfekt. Då tror jag att både
folkbildningens företrädare ute blir nöjda, men framförallt blir ju deltagarna nöjda. Mm. För de får den här reella chansen, både att prova på och att gå vidare. Mm. Men jag tror att det kan vara bra att säga också att folkhögskolorna har ju också en lång erfarenhet av att göra arbetsmarknadsutbildning. Så det är inte så att det är inte första gången, utan man har gjort det under otroligt många år. Mm. Olika typer av arbetsmarknadsutbildningar, men oftast längre. Så det som var den stora utmaningen nu, det var ju faktiskt att folkhögskolorna skulle både acceptera och tycka det var okej och ta de här 3 månaders korta studiemotiverande insatserna. Mm. Och jag tror att varken jag, folkbildningens olika företrädare eller Arbetsförmedlingen visste egentligen hur utfallet skulle bli. Mm. Och vi var lite så där oroliga och tänkte, vad hinner man på 3 månader när man kanske är väldigt desillusionerad och ung och tycker att liksom, ja, alla är emot mig. Mm. Men det visar sig ju att på 3 månader kan du också förändra mycket. Ja, verkligen. Och det är det som jag tycker kanske är den absolut bästa vinsten, både för folkbildningen och för hela samhället som sådant. Det här som ni ändå får så här, ni är lite mesiga, ni berättar inte vad ni gör, ingen vet, ni lever något litet luddigt hörn borta i och flummar omkring liksom. Ja, vi är lite försynta. Jag har alltid varit försynt, det vet alla som känner mig. Vi är lite sådär tillbakadragna, försynta. Ja, absolut. Det är lite som jag, vi är lite lika där. Jag är försynt. Jag tycker liksom att verksamheten ska tala för sig själv, och det är det som den har fått göra. Nej, men alltså, det är ju en utmaning. Jag skulle vilja säga så här, jag tror att det kan också bygga lite på vad folkhögskolan är. För om folkhögskolan också är en miljö som ska skapa trygghet för ganska många trasiga själar, då är det inte så att man samtidigt släpper ut dem och säger, visa upp dig. Utan det är lite att man bygger in också att man är lite trygg i den här miljön och sånt. Och då är man inte lika utåtriktad. Mm. Utan då skapar man den här tryggheten. Så jag tror det är en av förklaringarna. Mm. Men sen är det säkert också så som vi säger att man har inte tränats i att göra den typen av kanske utåtriktat arbete. Men det är väldigt farligt att säga generellt. Mm. För jag skulle vilja säga så här att vi gör uppföljningar. Vissa folkhögskolor är fantastiskt duktiga på att vara på samhällets alla arenor. Mm. Andra är lite mer försiktiga. Mm. Och det kan också bero på vilken tradition de har, vilka rörelser som finns i närheten av dem och vad de är engagerade i. Och det kan också vara så som de offentligt ägda folkhögskolorna, att de kanske inte känner heller att de ska vara ute på arenan, utan att deras politiska styrelser är de som ändå bestämmer på vilka arenor de ska vara. Så jag tror det finns flera olika förklaringar till det, men jag tycker att vi ska ta det till oss. Eller? Och bli lite mer tuffa och våga utmana och våga berätta vad vi kan. Men sen är det också viktigt, som någon sa här, vi måste bli intresserade av resultatet. Mm. Alltså, om man har ett sånt fantastiskt resultat är det otroligt viktigt att man blir intresserad av det och inte bara titta på siffrorna in, utan också fundera på vad händer med siffrorna ut. Det. Om det sen innebär många i arbete, många vidare studier och framförallt resten kanske med starkare självförtroende om man klarar av att ta nästa steg. Och då ska jag avsluta med att säga att det är faktiskt så också, det har jag pratat med Angeles om, och det är att vi har också grupper, 10 folkhögskolor har provat med ESF-medel att jobba med deltagare som är sjukskrivna. Mm. Och det kallas för rehabiliteringsinsatser. Men som också ska leda till den här satsen. Och de var också väldigt framgångsrika. Det finns en utvärdering på det också. Och det här vi pratar om nu är ju ingenting som vi sitter och hittar på nu. Utan det är ju lämnat i budgetunderlaget. Det har ju regeringen, vi har följt upp det i budgetdialog och så vidare. Mm. Så att, jag menar, det finns ju presenterat på det sättet. Men det räcker ju inte att vi säger det. Utan det måste ju Arbetsförmedlingen tycka, det måste ett antal andra politiska företrädare här i lokalen och andra organisationsföreträdare måste ju tycka samma. Mm. Och säg det, precis som han som åkte med mig hit ner idag, som kom på Fryshuset och som vi inte riktigt kände. Men jag tyckte jag kände igen honom lite, för jag hade varit på ungdomsstyrelsen och hade en konferens. Så jag, känner inte jag dig? Men jag vet inte, jag jobbar på Fryshuset, sa han. Jaha, vad kul, sa jag. Ha, och så började vi fråga, känner du till att vi är folkhögskoleverksamheten? Ja, sa han. Där har jag gått. Och hade jag inte kommit på den, då hade jag inte alls haft det jobbet jag har idag. Mm. Och då sa jag, hur många berättar du det för? Och det är det handlar om. Absolut. Han kanske inte tänkte på att berätta om det, men det måste han göra. Och det är härligt, och även ni har alltså idgat under den här seminariet självkritik och kommer att bli lite bättre. Mycket bättre. Alltså det är helt fantastiskt. En applåd för Britten. Nu mina vänner, är det dags att runda av. Det är bara inte klokt att vi måste skiljas åt redan. Men så är det faktiskt. Men ni har en chans att faktiskt träffas igen imorgon.
Precis i den här lokalen, 9:15, kommer Folkbildningsrådet att arrangera ett nytt seminarium som heter Bryr sig den regionala kulturen om folkbildningen? Så missa inte det, då kan ni fortsätta. Då är inte jag här tyvärr. Men ni ses och har ett fantastiskt samtal om det. Jag tänkte jag skulle våga mig på innan du reser upp, förlåt. Det är lite som i skolan, du vet. Innan jag säger att du får gå får du inte gå. Nej då. Och jag känner att jag har 2 minuter till mitt förfogande här, så du kommer ändå få gå lite för tidigt. Jag skulle vilja faktiskt försöka mig på en sammanfattning här. Frågan vi gick in i det här seminariet med var: är folkhögskolan en dörröppnare till arbetsmarknaden? Och min helt klockrena och jätteenkla sammanfattning av det efter att ha hört den här panelen är ja. Och med de orden tror jag att jag låter er springa ut i Almedalsveckan. Tack så hemskt mycket för att ni kom.